Trevlig helg. Trevlig helg. Trevlig helg. Pöp, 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 pöp. Sitt. Vad är det för skit? Ja, det är ju den här rapporten. Det får vi skriva om. Tills på måndag. Ja du, det blir svårt. Till på onsdag kanske. Jag ska vara på måndag, måndag morgon. Du har hela helgen på dig. Jag har hela helgen på dig. Vad sa du? Vad sa du? Men vad är det som har hänt? Det som har hänt? Vad är det? Har du problem? Har du problem? Snälla.